Gauchos Stina Österberg här efter 4-3 premiären hemma mot Mossen. Glad förstår jag. Ja, det känns riktigt skönt. Och ni får en riktig kanonstart på matchen. Kan du berätta lite vad som hände där? Ja, jo, vi tryckte på riktigt bra. Och de andra träningsmatcherna så har vi tappat i början istället. Och vi sa väl att vi skulle vara riktigt på nu i början. Och, ja. Och du själv, du inleder målskyttet. Kan du berätta lite om ditt mål? Det var väl deras ena back som fick inte till med bollen riktigt och så skulle passa hem istället. Men så blev han lite lös och så var jag där och tog den. Så 3-0 redan efter 14 minuter, men efter 33 minuter så står det 3-3. Berätta, vad är total kollaps? Vänta, vi slappnar av lite kanske och vet inte riktigt vad det är som gör att vi... Om det var att vi tryckte på så mycket i början och sen blev väl att vi slappnade av. Vad säger ni då i halvlek då när ni tappar den här 3-0-ledningen? Att de första 15 var riktigt bra och att vi ska fortsätta som vi gjorde i dem. Och sen i andra halvlek då, om du beskriver den, hur såg den ut, andra halvlek? Det var väl inte den bästa halvleken och det var väl inte det bästa från något utav lagen tycker jag inte. Vi får inte riktigt lika många anfall och lite sådär, men jag tycker vi står upp bra ändå. Skönt med vinst. Ja, precis. Sista målet kommer där med knappt 10 minuter kvar av Ida där. Det måste vara en härlig känsla när domaren blåser av. Ja, det var riktigt skönt. Den straffen var... Nej, det var riktigt skönt. Så kunde man slappna av lite igen fast ännu så... Det var det. Vad ska man tro då om årets Gaucho där inför kommande fortsättning? Jo, men jag tror det kan bli riktigt bra. Det känns så. Hur bra? Ja, jag hoppas att vi kommer upp i topp 5 i alla fall. Då ska vi lycka till. Ja, tack.